Och nu är det dags att svara på några av era nyhetsfrågor. Räknas pandemin som slut? Nej, man säger fortfarande att det pågår en coronapandemi. Det betyder att sjukdomen fortfarande sprids över stora delar av världen. Och det är Världshälsoorganisationen WHO som deklarerar, alltså typ bestämmer, när en sjukdom är en pandemi. Covid-19 blev en pandemi i mars 2020 och räknas alltså fortfarande som det. Men i Sverige ser man inte covid-19 längre som en allmänfarlig eller samhällsfarlig sjukdom. Vad heter Ukrainas president och vad heter Rysslands president? Bra fråga. Det pratas ju en hel del om de här två männen. Rysslands president heter alltså Vladimir Putin och Ukrainas president heter Volodymyr Zelensky. Jag har sett på nätet att Zelensky är död. Är det sant? Nej, det är inte sant. Ukrainas president lever och befinner sig i Ukraina. Om man ser sådana här rykten på sociala medier så är det viktigt att vara källkritisk. Man kan till exempel kolla på nyhetssajter om de har rapporterat om nyheten för att kolla att det verkligen är sant. Varför säljs Kinderägg fortfarande? Ja, vi har ju berättat att massa Kinderägg har tagits bort från butikshyllorna i flera länder i Europa efter att över 100 personer blev sjuka av att äta det. De hade fått salmonella, som är en bakterie som man kan bli magsjuk av. Vilket ju inte är så kul, men oftast helt ofarligt. Men hur kommer det sig att man kan köpa Kinderägg fortfarande då? Jo, det ska bara ha varit godis från en speciell fabrik som hade den här bakterien i sig, säger företaget. Och det är alltså godis från den här fabriken som har stoppats.